Tjena allihopa, Robin Hansen här. Jag tänkte visa mycket intressant sak som gjort med min filmhylla. Jag har delat upp dem efter färgordning och favoritfilm. Och därför så har jag visat det så här en sekund bara. Första favoritfilmen som jag någonsin älskar överhuvudtaget är Blade Runner. Och den tänkte jag, ja den får vara först då självklart för att det är min favoritfilm. Sen efter det så kommer lite såna här blå filmer. Efter favorit då, mitten har man typ Final Destination 2 för den är typ kass, men jag har ännu sämre filmer som Iron Flux till exempel, det är den bästa filmen jag har gjort. För den såg jag bara 20 minuter på, John Mimonic tycker jag inte heller alls om, den såg jag typ, mycket såg jag på den. Den såg jag väl typ hela, men jag tycker den var skitdålig. Wallace och Gromit funkar inte tyvärr, så ja, den fick komma sist. Dåligt nog faktiskt. Sen kommer de vita filmerna då. Clockwork Orange är min favorit. Och Equilibrium. Den är lite blåtanig i färgen. Men den passar inte riktigt med de blå filmerna. Så den får komma på de vita. Vänner för livet tycker jag är sämst där. Bara för att jag tycker inte om så mycket drama. Så den får komma sist. Men den är ändå okej film. Så man kan ju se den igen utan att dö liksom. Sen kommer de gula filmerna. Gulbruna fick det bli, för jag har inte så många gula och de bruna liksom går in ibland i gula, så det är Human Trafficking och Hellboy och Pandorum, det är många favoriter faktiskt. Det är bara The Running Man som därefter så kommer ju Animal Assist till exempel. Så The Running Man, The Stand, Collateral Damage och Animal, de är typ sådär egentligen. The Running Man är hyfsat på vissa stunder, men skitsamma. De röda filmerna, där Daredevil kommer sist, för Daredevil är ju skitdålig, herregud, det vet alla som är Marvel-fantaster. Eller förhoppningsvis vet man om det, det är faktiskt vissa som tycker den bästa filmen någonsin, men ja. De gröna filmerna har jag bara två filmer på än så länge, jag kanske köper någon till, vet inte, men det är väl mer thriller skulle man kunna säga. A Few Days in September är en ganska bra film egentligen. Och Sherlock Holmes är en okej, tycker jag. Jag tycker inte det var så där jättebra. Sen kommer självklart alla svarta. Och här är massa jävla. Det är mest action och sci-fi som Watchmen, Flytten från New York, Tom, Iron Man, Jacob's Ladder, en skräckfilm, den sista där nere. Sen fortsätter det här självklart. Dark City är en väldigt bra film faktiskt. A History of Violence, Demolition Man, Slipstream, Mortal Kombat Annihilation, ja, den är nästan sist på grund av att den är riktigt urusel. Och sist men inte minst är de grå filmerna här kan man säga, och det är mest James Bond, för jag vet inte, de passar inte riktigt in i resten av de svarta filmerna utan en skumma anledning, så därför så fick de komma här istället. Jag har självklart en fler film här, och dessa har inte någon speciell ordning. Här har man X-Men Origins, men här var plastfodral, så det är vissa filmer som var plastfodral till. Till exempel så finns det Die Hard-trilogin också, som är väldigt häftig faktiskt, den är riktigt bra. Och de som inte riktigt passar in slimmade som Evil Ed. Bara exempel. Här är Indiana Jones, den gyllene boxen, skitbra, fick den i julas faktiskt. Jag har sett alla, men de är skitbra. Scanners Box, men där är inte heller filmerna med, för de är i hyllan. Ändå så är då boxen med. Avengers, Thor, dåligt serie. Heroes, säsong 1 av en skumma anledning som jag fattar inte varför, det är bara del 1, det är inte sista avsnittet med på den. Back to the Future, fantastisk bra trilogi. Ja, här kommer massa plast. Sen sa man då självklart Arkiv X, första säsongen som jag köpte för kanske 3 veckor, nej, 3 månader sedan för 100 spänn. Väldigt bra pris, väldigt bra serie. Sen är väl vad ni ser faktiskt. Ja, jag har väl inte så mycket mer att tillägga här. Jag försöker samla på faktiskt John Carpenters alla filmer. Hittills har jag Attack mot Polisstation 13. Big Trouble in Little China, kanske en som är ovanlig film, men den är faktiskt bäst tycker jag. Flykten från New York. Jag tror jag har någon till här.
Ja, det har jag kanske inte. Ja, jag vet inte, men jag försöker helt enkelt samla på mer mördarensfilmer. Jag har redan sett självklart Halloween och The Thing. Jag har köpt dem av olika anledningar, men det är väldigt synd faktiskt. Man ska egentligen köpa dem innan man ser dem, för de är ju så pass bra att samla på. I vilket fall som helst, inget mer att snacka om just nu. Jag försöker samla mer på filmer från Philip K. Dick, till exempel Blade Runner har ju till exempel. Sen sa man, Philip K. Dicks filmer är mest kända som till exempel Minority Report, Blade Runner, vi har Screamers här någonstans. Och så har jag några, en film som inte är med här tyvärr idag, som heter... den heter så mycket som... A Scanner Darkly heter den, just det. Ja, men det var väl det just nu. Nu, jag har inte så mycket mer att säga. Vill ni se en filmrecension så kan jag försöka göra någon. Jag kan försöka, kanske möjligtvis, försöka uppladda något klipp från filmen. Men det är fortfarande lite sådär kast med mitt system. Men, ja, jag kan försöka göra vad ni än vill. Bara se vad ni vill ha och så får jag se om jag kan fixa det. Jag har även några spel med som jag kan recensera om ni vill det. Vad som helst, bara se vad ni vill ha. Och jag ska se vad jag kan fixa. Tack och hej.